morgon på er och välkomna till en vlogg. Idag så är det 1 juli. My hair looks like a mess. Men det är ju ändå tur det, för att mitt hår är huvudpunkten i den här videon. För att jag ska till frisören. And I'm gonna do a big change. Jag är faktiskt väldigt nervös. Men det ska bli så kul. Att jag ens behöver säga det varje gång. Jag tröttnar på mitt hår, okej? Och liksom när jag scrollar mitt flöde på Instagram och ser Lovisa Wallin med sitt korta blonda hår, så kan jag inte göra annat än att boka en tid och göra det själv. Jag har ju den här längden på håret. Nöjd över det. Men jag vill att det ska bli ljusare. Så att idag ska vi gå ljust. Det här är ju min naturliga hårfärg. Kinda dark. Och alltså du ser jätteotäck ut. Du är helt mörk när du står där. För att du står i skuggan. Så vi ska ljusa upp det här rejält mycket. Och så får vi se hur det ser ut. Ja, som förra sommaren. Då var jag väldigt, väldigt ljushårig. Jag har tiden klockan 1:30. Så att det är ett litet tag tills dess. Men förresten, igår när jag vet inte när den här videon kommer upp. Jag redigerade och la upp igår min bullet journal video för juli månad. Och alltså ni förstår inte hur mycket problem jag hade med min dator igår. Jag vet fortfarande inte om den är bra än. Men jag lyckades i alla fall få upp min video och det var ju skönt. För att det var liksom en bullet journal video och den ville jag liksom ha upp innan 1 juli. Men nu är det ju 1 juli och idag ska jag få börja med den här månaden. Det ska bli så kul. Och som ni kanske såg i den videon, om ni har sett den, så gjorde jag ju en ny sida för den här månaden och det är highlights of the day. Så varje dag så ska jag skriva det bästa från den här dagen. Jättekul. Ska vi äta frukost? Ja, min frukost. Du ska inte äta typ chips. Jag ska i alla fall börja dagen med att ta en dusch. Det ska jag göra. Alltså jag förstår inte liksom, hur kan det komma så här många handdukar hit? Det hänger 5 stycken där och en där borta. Vi är 2 personer. Jag ska i alla fall hoppa in i duschen. Jag ska inte duscha, alltså tvätta mitt hår. För jag ska ändå till frisören sen. Ni förstår inte hur varmt det är i sovrummet numera. Eller i lägenheten generellt. Det är så varmt. Alltså vi har ständigt öppna fönster. För att, alltså det är så. Jag förstår inte var det kommer ifrån. Det var bara helt plötsligt så blev det så varmt här inne. Men i alla fall. Klockan är 11. Jag hoppar in i duschen. Se om jag har någonting att lyssna på. Något jag kan rekommendera. Ångestpodden hade nu i deras senaste avsnitt Matilda Jarf som gäst. Väldigt, väldigt bra avsnitt. Och jag var ju faktiskt med i Ångestpodden 2018. Så att... det var väldigt länge sedan. Jag ska se vilket avsnitt det var. Det var avsnitt 198 som jag var med i. Kul va? Alltså fatta hur länge sedan det var. Så recommend. Alltså när den här videon kommer ut så vet de att vi ska flytta. För den videon kommer upp innan den här. Den kommer upp imorgon. Wow. Vad har du att säga om det? Ska det bli roligt? Mm. Vi taggar det? Ja. Vad ser du mest fram emot? Men allt är klart. Same. Alltså nu de senaste dagarna, vi har typ försökt lösa hur, alltså hur själva flytten typ ska gå ihop. För att alltså, vi måste ju städa ur den här lägenheten, ha besiktning och allting. Så måste vi ha någonstans att lägga möblerna och få nyckel till lägenheten. Så nu håller vi på att typ kolla på, vad heter sånt? Ja, vi har redan löst det. Vad har vi löst det? Förråd. Förråd, så vi kan lägga möblerna. Men det blir också väldigt omständigt. Först ska möblerna från lägenheten till dit, sen ska de från dit till den nya lägenheten. Men det löser vi. It is what it is. Men det var faktiskt inte så dyrt att hyra sånt. Jag trodde det skulle vara alltså upp mot 10 000 typ. Men jo, det trodde jag visst. Din pappa sa det också. Nej. Han trodde det. Så. Ja. Du gillar att åka förbi där och kolla? Ja. Kolla på min balkong. Ja, du har en obsession över den där balkongen. Det är så roligt för det blir lite så här när jag filmar dig. Filmar du? Mm, men du är med i videos. Ja. Det blir... det är märkligt att prata med en kamera. Jag har gjort det i 10 år också. Ja, jag är lite i förväg. Du är lite schizo, så är det. Ja. Är jag schizo? Nej. Jag ska lägga någon kräm. Ja, men vad ska vi göra då? Fram tills...
Att jag orkar. Inte. Vad gör folk? Alltså det vi snackade om det nyss. Alltså vad gör folk på dagarna? Ärligt talat. Vad finns det att göra? Typ inget. Vi har ändå möjlighet att åka med typ en båt. Men det kan man inte göra varje dag. Nej, det blir tråkigt. Och jag kan ju inte spela golf varje dag tyvärr. Nej. Skulle jag vilja göra det. Men Jan är din kommer säkert då. Ja, alltså Carl har ju köpt en sån här elsparkcykel eller vad det heter. Alltså, ja. Du fall för grupptryck från dina kompisar. Nu ska ja, du glida runt. Ja, du vill ta en sån. Men alltså jag hade liksom inte kunnat glida runt en sån. För att alltså i Karlskrona, det finns liksom inte någon voj, något voj-företag eller någonting. Så att de som kör runt, det är de som har köpt såna själv. Ja. Och då blir de ju så alltså, utstirrade av folk. Ja, vem bryr sig om folk? Sant. Det är bra. Det är bra. Alltså hej, kolla på. Här har vi alltså... Han är så jobbig ibland. Han är verkligen... Alltså han, jo, men nu ska ni få höra här. Alltså han är ju som en tonåring. För att alltså, han är typ i trotsåldern. Och han upptäckte vi häromdagen att han har typ svarta prickar på hakan. Och då sökte vi på det. Och det är tydligen kattakne. Han har fått finnar. Så att han är liksom en tonåring med finnar och hormoner. Mm. Det är väl perfekt. Men vi ska ta bort dem för att... Ja, vi har beställt ett medel. Vi köpte... Alltså sådana här droppar som man häller i när man har sodaströmmat vatten. Ja, ni har säkert redan hört talas om det, men det är väl jag som inte har det. Och det är den här. Det är SodaStream Lemon Strawberry Drops. Alltså den var så himla god. Det har funnits rätt länge. Ja, ja, jag sa precis att de har säkert redan hört talas om det. Men vad är det som ligger här? Ja, det är melon. Det kan jag äta. Nej, men jag rekommenderar det. Och jag ska typ söka på nätet ifall det finns flera smaker. För att jag har verkligen gått och blivit besatt av kolsyrat vatten. Vad gör du? Följ Alfons på Instagram. Vad säger du? Vad säger du? Va? Ja. Jag giver till Alfons. Karl är rolig för att alltså, han tar... Alltså, tänk dig vilken låt som helst. Så lägger han liksom in typ mitt namn eller Alfons namn i den låten. Jag bara motar. Idag så ska min syster göra halkbanan. För att hon håller på att ta körkort nu i sommaren. Och ja, halkbanan det var ju något speciellt. Alltså jag var verkligen väldigt, väldigt rädd inför det. För att jag gillar inte typ fart och sånt på det sättet. Då liksom, jag var ju den som liksom verbalt berättade så här för gruppen att jag är jätterädd. Och givetvis var det jag som liksom snurrade runt mest av alla av oss. Och det blev liksom ett stående skämt under den där dagen. För att jag, alltså du fattar inte hur mycket jag snurrade runt. Du bara, och du bara, jag har gjort det med lastbil och så. Det är kul. Nej, men du gillar ju fart och sånt, jag vet jag. Nu har jag gjort mitt sodaströmmat vatten i alla fall. Nej men alltså ni förstår inte hur mycket jag längtar till att flytta. Så jag har hittat så mycket fina saker till lägenheten. Vi var för några dagar sedan och... För att alltså, vi hade ingenting att göra så gick vi typ på Mio och vi gick på EM Home. Alltså vi hittade världens finaste soffa på EM Home. Väldigt otippat. För att jag var typ inställd på en soffa från Mio. Men... Där hittade vi den och den var till och med mycket finare och billigare. Alltså det är mycket som vi inte ska ha med från den här lägenheten. Den som ska ta över den här lägenheten ville ha lite av möblerna. Så det var ju väldigt skönt. Då slipper vi liksom... Slänga upp tippen. Ja, men alltså fatta liksom vad bökigt. Nu är det bara typ alltså köksbordet och köksstolarna. Nej, alltså. Ska du med. Ska du ha bordet också? Ja. Ah, just det var stolarna vi inte ska ha. Ja, de här stolarna är ju verkligen katastrof. Det är många som har suttit sönder dem där för att de lutar sig bak. Jag fattar inte, vart hittade du de stolarna? Jag vet inte, jag hittade någon morsan någon gång. Ja, många år sedan. Min första om vi säger så här, jag har inte valt dem. Det är mycket här som jag inte har valt. Men nästa lägenhet, det kommer bli bra. Alltså, ni är så söt. Jag vet, tack.
Du med. Jag har fixat mig lite granna och vi har nu fixat mat. Och jag ska dra om ett litet tag. Det blev det simpla pyttipanna. Alltså fun fact, när jag var liten, jag avskydde pyttipanna. Jag tyckte inte det var gott. Men jag har börjat gilla det. Och nu är det så här som att jag typ lever ut min barndom. För att, alltså jag, vad kollar du på? Vad är det för ord egentligen? Pyttipanna. Det är helt orimligt. Ja, det är faktiskt sant. Det har jag inte tänkt på. Vad skjuter du en pyttipanna för något? Kan du inte bara ha typ så här? Pyttesmå potatisar och köttbitar i en panna. Ja, men så kanske det är. Det är väldigt gott i alla fall. Och håret uppsatt. Alltså min favorit hårfrisyr just nu, det är att ha en klämma. Den här är från Naked, by the way. Jag får jättemycket frågor om vart mina klämmar är ifrån. Alltså det är någonting alltså, med att när man har flyttat hemifrån. Alltså dagarna bara går ut på typ att komma på vad man ska äta. Det är verkligen så. Det är det tråkigaste jag vet just nu. Att komma på vad 17 ska man äta. Vuxenlivet, det är inte bättre än så här. Nej, komma på mat. Jag har stativet med mig. Och det är dags att åka. Alltså jag är nervös. Okej. Och här var det varmt. Riktigt, riktigt varmt. Det här ska bli så spännande. Förresten. How pretty. Alltså jag beställde en väska för alltså 3 månader sedan. Men den fastnade eller någonting, försvann i posten eller någonting. Men nu har jag den. Nu kommer det blåsa lite, men det är för att det är så himla varmt så jag måste kyla ner bilen lite granna. Jag ska till ett närliggande samhälle från Karlskrona. Det heter Ronneby och där ska jag till salongen Glow. Jag har gjort naglarna där tidigare och jag har gjort fransarna där tidigare. Men jag har aldrig färgat håret där. Ja, men de är jättesnälla de som har den salongen. Alltså så här, förra sommaren så hade jag ju väldigt ljusblont hår. Och då, alltså mitt hår, det var ju inte så nice i klippningen. Liksom, det var lite stripigt och så. Och jag tycker verkligen att nu med mitt korta hår så känns det mer som en frisyr. Just för att jag har liksom klippt till och de ska även hjälpa till och klippa lite till på topparna så att det blir lite rakare. För att jag klippte ju håret själv. Jag tror det kommer se ut lite mer som en frisyr. Och sen så också förra sommaren, alltså jag var så himla blek. Så att håret verkligen, alltså det smälte in i min hudton. Så att jag gillade det inte lika mycket då. Jag gillar liksom när håret har en kontrast från min hudton typ. Så därför gillade jag då väldigt mycket att ha min naturliga hårfärg. För att då blev det liksom mörkare och min hudton var ljusare. Nu har jag en tan. Och jag kände att I like the blonde. Alltså, jag är chock. Okej, nu är det lite skuggigt här i bilen. Men alltså, I am blonde. Och alltså det är så himla ovant. Men jag är nöjd. Otroligt ovant som sagt. Alltså ärligt talat, jag ser typ ut som en mini Lovisa Wallin just nu. Mm. Alltså det är verkligen bara vem jag inser med det här. För att jag är inte van. Det var så sjukt när man verkligen såg sig med alltså blött hår. För att det var så himla ljust, jag är inte van med det. Nej, men nu så ska jag hem. Klockan är 10:05.
Jag är typ hemma 20 över 5 och så ska jag visa Karl. Och jag måste äta. Det måste jag verkligen göra. Hon fixar till mitt hemmaklipp. Så att nu ser det jättebra ut. Mm. Men jag är så nöjd. Hallå. Hej. Hej. Wow. Pretty. Thank you. Pretty. Du är skitsnygg. Tack. Ja, det är jätteovant. Det är jätteljus på skötan. Ja, nej. Jag gillar det. Har du öppnat upp den där eller? Ja, kolla. Kas sparkcykel har kommit. Har du? Seriöst? Kör någon. Oh yeah. Den är jättestor. Ja. Funkar den då? Ja. Är du nöjd? Ja. Sen att inte jag kan åka med på den. Mm. Då hade du kunnat skjutsa runt oss nu. Det är ju vi är nu på väg till en park som ligger här borta. För att jag vill ta en bild där och så ska vi hitta någonting att äta. Eller ja, de har ju mat där. Det finns upp de här ketchup och pizza och sådär. Så då tänkte jag att vi ska sitta där. Ja, det är minusgrader. Karl är inte lika pigg på den idén. Men det är skönt att få komma ut i alla fall. Du har fått en jacka och tröja på dig. Du ska inte klaga. Wee! Sprite för en gångs skull. Jag vet inte vilken som är vems. Jag tror att den här är din. Det här är bland. Här sitter vi. Vid vattnet. Titta här. Superduper fint. Och den där byggnaden. Kolla på det, och där kommer skjuta en polis. Oj, awkward. Typ. Heck. Båda är svarta. Alfons. Hon är inte rätt pojke. Klockan är numera 19.43. Alltså, när gick vi härifrån? Jag vet faktiskt inte. Vi har varit ute riktigt länge. Men det var faktiskt jättemysigt. Vi gick på en promenad. Vi åt. Och sådär. När vi gick ut så, alltså det blåste jättemycket. Och trist väder och regnade lite. Men sen blev det jättefint. Och det sprack upp och det kom sol och sådär. Men nu så ska vi ta och sätta på någon film eller serie eller någonting. Klockan är nu lite efter 11 och vi har kollat på ett avsnitt av 13 Reasons Why. Jag ska nu ta bort mitt smink och gå och lägga mig. Jag är extremt trött och imorgon så ska jag till stallet. Jag har ju börjat rida en ny häst, eller jag är medryttare nu till en ny häst. Och det är väldigt nytt, alltså jag har varit där 2 gånger tidigare. Eller nej, 3 gånger. 2. Jag kommer inte ihåg. men nu ska jag falla dit själv och ta honom då. Så det ska bli intressant. Men jag tänker att alltså, någon gång vill jag ju att ni får följa med till stället. Men själv måste jag bli bekväm i det hela liksom. Det är ju ett nytt ställe. Jag måste lära mig var allting finns. Och ja, helt enkelt. Men tusen tack för att ni kollade på den här videon. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul. Så får jag helt enkelt ha det. Så jättebra tills vi hörs nästa gång.